Vi befinner oss mitt i centrala Stockholm och här kommer idag en historisk händelse att ske. Här inne har vi ett gäng Gustavsbergs toaletter och där kommer den 10 000:e besökaren gå in och bajsa. Och vi kommer givetvis vara där och gratulera vinnaren och dela över fina priser. Och vi är live här på Västermalmsgallerian. Det är inte du som har vunnit, utan det är du som har vunnit, min herre. Vad heter du? Börje Pettersson. Grattis, Börje Pettersson. Vi är live, vi kan titta in i kameran. Du är den 10 000:e personen på Östermalmsgallerian som har varit inne och bajsat på en sån här Gustavsbergstoalett. Okay. Grattis! Tack så mycket. Hur känns det? Ja, det känns skönt nu när jag har varit där inne. Hade du väntat det här när du vaknade i morse? Nej, inte alls. Inte direkt. Har du laddat på något speciellt sätt? Nej, jag sprang hit för jag var kissnödig. Förlåt, har du, men du har bajsat i alla fall där inne? Nej, inte bajsat. Oj då, tävlingen gällde bara de som har... bajsat, då blir det, alltså. Ja, det blir inga pengar heller för dig, tyvärr. Okej. Okay. Ja, då får vi vänta på nästa då. Ja, ja. Oj. Grattis. Jaha, för vad då? Vad heter min herre? Jocke. Jocke. Vi står här i Västerås live med Jocke. Här har du checken. Jocke har alltså blivit den 10 000:e människan som varit inne på det här apoteket och köpt klamydiamedicin. Tillbaka till er i studion. Hoppas ni har det lite varmare än oss. Har du inte köpt någon klamydiamedicin? Nej. Det är så illa. Men bara... Vänta. Då får vi ta tillbaka blommorna bara. Jaha. Ja. Kan inte bara hålla en blomma i alla fall. Tyvärr, du måste hålla på reglerna. Ja. Tack. Tack. Och vi är live. Här har vi vår vinnare. Grattis. Vad heter du? Vad är det vi gör nu då? Ta det lugnt. Grattis. Nej, precis. Grattis min vän. Du är den 1000:e personen som varit inne här på Gustavsbergstoaletten och bajsat. Säger du? Ja. Ja, det har jag inte gjort, men jag har varit där. Du har inte gjort? Vad har du? Du har bara kissat? Ja, precis. Ja, förlåt, då blir det inga pengar för dig. Ja, jag fick minst om 1 miljon. Tillbaks till dig, Erik, i studion. Tack. Grattis min vän. Oj. Grattis. Och vi är live i Österås. Och här har du checken på 15 000 riksdaler. Kan hålla den där så. Vi står alltså i ett kylslaget Västerås. Och jag menar, det kan drabba alla. Illaluktande flytningar ur underlivet är inget att skämmas för. Du hörde det själv. Nästa vecka är vi tillbaka och då är vi på gonorré-spaning i Bollnäs. Missa inte det. Gud, vad är det här? Bra, tack. Grattis. Vad är det här? Alltså, kan någon förklara vad det här är för någonting? Jag fattar ingenting. Oj, och Ila, kom ut nu igen. Kom ut, du har vunnit. Grattis. Du är vår vinnare. Grattis, vi vill bara dela ut prischecken. Kom igen. Vi är strax tillbaka med fortsättningen. Grattis, min vän. Vi är live här i Västerås. Jaha. Vad heter du, min herre? Max. Vi står här med Max i ett kylslaget Västerås. 15 000 kronor, hade du inte räknat med? Nej, verkligen inte. Vad kan man säga då? Det är många som inte vågar tala om sina problem. Eller hur? Vad var det som fick dig att vara modig och komma ut med att du har klamydia eller haft behandlare i alla fall? Vad är det här för någonting? Jag har inte klamydia, så... Om du säger bara att du har klamydia så går det snabbt på dörr. Ja, när vi står... Och där går han, Max. Frifräsaren! Men det var ju lite fint. Ja, jag tror aldrig mina föräldrar varit så stolta som nu. Jag gick i journalisthögskolan och mina lärare kan jag också tänka mig. Intervjutekniken där var ju verkligen på topp. Så att, verkligen. Ja. Men man märkte ju här direkt att männen var inte så generade över att de har bajsat. Nej. Men däremot kvinnorna tyckte det var väldigt genant. Ja, de var svåra att få tag i, absolut. Undrar varför? Det var inte så fin hon där som tittade och bara, åh fan. Hur länge stod hon där inne och gömde sig? 5 minuter kanske. Och sen tittade hon ut. Och så var jag på henne igen och så stängde hon igen. Det var ju kul. Men, samtidigt så kan det ju klatsas som lite kiss- och bajshumor. Jag vet. Men det är ju väldigt roligt. Ja, ibland kan det vara det. Men det, sen är det ju svårt där med klamydia. Där börjar det brännas tycker jag. Så. Där var det verkligen ett nej. Även om man ska ha vunnit pengar. Så. Ja, absolut inte.